Ja, men tjena. Dagens lilla video kring hur man faktiskt kan göra en fullängdslåt baserad på en idé och sen även göra en remix på den på mindre än 10 minuter. Det tänkte jag visa er idag. Och självklart kommer jag ju ta alla tekniska hjälpmedel som står till buds, typ AI och alla presets som finns färdiga. Så jag kommer inte spela ett enda instrument. And you call yourself a producer. Men det kan vara lite intressant att se vad tekniken faktiskt kan göra idag. Så vi hoppar in i det helt enkelt så. Och så. Så jag tänkte börja med den här maskin som jag använder då för att göra lite beats och sådär. Så finns det en massa coola idéer som man inte ens behöver göra någonting egentligen. Så man kan ju lyssna lite på de här olika. Ja, ganska häftigt det där. Jag gillar det lite blippiga. Vad har vi mer? Mera gitarriff, sådär lite bass. Cool idé också. Här är mera chord progressions man kan använda och sampla in. Nu ska vi se om vi har. Ja, men det här kör vi på. Det här är en bra idé. Det är en riktigt bra hook i den där melodin liksom. Så ska vi se vad vi kan göra av det. Så vi laddar helt enkelt den där så. Och så ser vi att den är 120 bpm, så vi får väl ta och justera det så att allting stämmer. Det hade det nog gjort ändå i alla fall, för den brukar sakta ner. Men vi lyssnar på den där, då ska vi se. Ja, perfekt. Och den verkar vara 4 takter lång. Ja. Så det blir perfekt. Så, då har vi den idén där. Tar vi helt enkelt och klickar på den där knappen och så drar vi ut den där på skrivbordet. Bam! Och då har vi den här. Kanon, då har vi kommit så långt. Vad hette den där? High Art Kit hette den där. Och för att göra det här till en låt då kanske vi behöver en text också. Så vi gör så här då, att vi hoppar in till ChatGPT. Och så skriver vi kanske lite please write me a song lyrics about high art. Varför inte? Så får vi se vad den kommer upp med. Och vi skriver på engelska för jag ville ha den på engelska nu då. Annars hade den skrivit på svenska. Och här kommer det då en låt med hur många verser? Två. Pre-chorus, chorus. Och så en bridge och en chorus. Och en outro. Så, ja, men enligt, vad ska vi kalla det för? Gängse norm för låtskriveri. Så vi gör det lätt för oss. Vi kopierar den där. Så har vi den här texten nu i minnet. Och så hoppar vi då till det här AI-programmet Suno. Och vad vill vi göra nu? Vi vill ju göra den här baserat på det här lilla klippet som vi hade. Så att vi tar och laddar upp det genom att klicka på My Device. Och så kollar vi på skrivbordet. Och där ligger den där High Art som vi la ut där på skrivbordet. Så vi tar och öppnar den. Så, bam, upload file. Här kan ju ta någon minut. Det är ju inte ett jättelångt klipp, så det borde gå ganska så snabbt. Och där var det klart med den biten. Så vi klickar på Continue här medan den håller på och jobbar med att generera en bild, och den processade också ljudet för att kunna bearbeta det då. Och här har vi då den här, och vi behöver inte lägga in texten ännu, utan vi hoppar in där så. Så har den liksom skapat den här high art. Då kan vi lyssna på den här, ska vi se. Och det hör ni att det är precis samma som det vi laddade upp, så det är ingen skillnad där. Perfekt. Men då har vi den här fina möjligheten att vi kan klicka på extend där. Och så kommer ni ihåg att vi hade ju laddat ner en text, så vi klistrar in den här. Bam! Så får vi ta bort de här, vad heter det, texterna som den la i början då, för det vi kanske inte vill ha. Det börjar ju liksom de att sjunga den. Och det vill vi kanske inte. Ska vi se, jag gick lite snabbt där. Så! Då har vi den klart där. Och vad vill vi ha för style? Ja, men nu, vi säger att vi vill ha den som en EDM. Alltså electronic dance music och sen lite R&B och house kanske då. Den känslan så.
Och vad kallade vi den för? Vi sa ju att den skulle heta High Art. Så vi lägger till en titel. Då skriver vi High Art. Bam. Så. Okej. Okay. Klicka på Extend här. Och nu börjar den här AI jobba åt oss och liksom göra den här låten. Den gör ju liksom två förslag här nu. Så det tar en stund här innan man kan börja lyssna. Men redan nu som ni ser så har vi fått fram de här. Så nu kan jag börja lyssna på dem även om inte de är helt färdiggenererade. Så vi klickar på den första så får vi se hur det låter. Ja. Får se om det kommer igång också. Kanske lite seg för att vara en EDM. Jag hade inte skrivit någon beat sådär eller någon BPM på den. Så att, men lite clutchy popsång sådär. Och det är så den låter då. Och så tar vi och lyssnar på det andra alternativet. Ska vi se hur den låter. Här låter lite mer EDM-aktigt. Mm. Ja precis, det är lite mer uptempo och så. Ja, varför inte? Ja, det här kan bli bra. Mm. Ja, men så där då har vi idéerna där kring vad det här blir då. Schysst refräng också. Helt otroligt. Och då såg ni på den här listan att nu gick den tillbaka för den ska göra hela låten liksom. Och den blir väl på 2-3 minuter någonting sånt där. Så, och den fortfarande håller den på att processera den första här. Så den är inte riktigt klar över. Så. Jo, 3:42 blev den då. Så då kommer väl den här också vara klar alldeles strax. Så. Och det galna nu då, det är ju liksom att man kan klicka på den här. Och så tar man create här. Och nu kan vi direkt göra en cover på den låten som vi gjorde. Nu kan vi ta den här andra varianten som jag tycker var mer R&B-aktig. Så då gör vi en cover song här på den. Och då istället så gör vi den som en neo soul och lyssnar på den låten då. Så. Så får vi se vad det blir av den. Så håller den på och processar igen då. Och då kan vi börja lyssna på den första, hur den låter då. Ja, lite lika, men man hör ändå att det är skillnad ändå. Samma röst. Ja, coolt. Tar vi den andra och lyssnar på den då. Nej, de blev väldigt lika. Ja. Ja, så där i alla fall. Men då har vi säger att vi nöjer oss med den här andra här. Då är det bara så att vi gör så här att vi laddar ner den här som en kan ta som en MP3. Så ska vi se om den gör det också. Jo, så där. Så var det klart och då har vi alltså på hur lång tid det här nu tog, 5-6 minuter kanske, gjort en egen låt plus att vi har gjort remixer med hjälp av AI. Precis, det är ju helt sjukt egentligen hur lätt det är. Det här kan ju vem som helst göra. Det behöver man inte ha några kunskaper i musik överhuvudtaget faktiskt. Så, over and out. Ha det gott hörni.